tysta här. Jag får släka en hamdagen. Han undersökte mig så sa han, gör det ont när du kastar vatten? Sa han, nej, sa jag, man har aldrig varit något fel på. Nu är det dags för fredagsfräxen. Det var en Oskar Strömmare som kom till Halmstad en lördag eftermiddag. Och åkte taxi. Så tänkte taxichauffören, jag ska driva lite grann med han. Så han satt och väntade på rätt tillfälle. Och rätt så säger Oskar Strömmare, här är inte mycket pensionärer som ute går. Nej, sa taxichauffören. Du vet, vi kör över dem. Vi kör på dem med bil, får vi en 50-lapp styck. Va? Sa han. Får ni det? Ja, visst. Och precis när han sa det så kommer den gammal gubbe gå över övergången istället. Och då var ju taxichauffören tvungen till att skoja till det. Så han siktade mot honom, men precis innan så rätade han till bilen. Men ändå så sa det pang i bakdörren. Och taxin sa, vad hände? Du bommade han, sa han. Men jag tog han med bakdörren.